Det var hämt båt light. Hämt båt light? Mm. Vad betyder det? Vadabralla. Skaka. Fan, man kan väl stå här uppe, Henke? Vid bordet. Fin båt. Problemet är bara att jag är så jävla kissnödig. Ja. Låter den trebladiga med det? Jo, fast jag tänkte jag skulle prova den på den här. Sen. Vi tänkte jag skulle se om vi kör de här två i samma setup. Se för att de går ungefär likadant. Har du verktygen här nere? Ja. Den där är inte nerviktad. Här ligger den här hyllsnyckeln som vi körde med.
Nej, fel. Vad heter det? Ja, fasen. I lådan ligger också mottagarbatteriet. Det kan vara en bra sak. Den där motan nu. Skojar du, en toknäpp? Skulle jag vilja säga. Nej, fan inte. Var kör en bump eller? Ja, sexa. LRP. Jaha, du har kört efter dem med olja. Som fan. Om inte, nej, jag tror jag ska försöka. Ja, här är det nära, men det är inte så säkert. Det är kort och tid, men... Va? Jag är nere vid Nya Späng. Nya Säng. Ja. Inget toalett. Nej, den är inte igång. Nu måste jag vara i. Ja. Nej, han är full med olja och grejer. Ja, ja precis. Är det skönt, Henrik?
undrade vad det var. Hade Henry varit här hade han plockat hem den. Ja, det är jag helt övertygad om. Han är väl på väg hit, så han lär väl... Henrik! Nu kör inte jag honom igen. Nu får du köra Jag vill vara förberedd. Blir ju gasen. Nej, jag fattar inte jävla så mycket för den gula gick ju... Ja, gick jag förlåt. Ja, du förstår. Du försökte kopiera setupen på den, alltså rent utmaning. Oh.